Att utnyttja vallgrödor som foder till grisar i större utsträckning kan ge en win-win-situation. Att få in mera vall i växtföljden har positiva miljöeffekter och det kan öka den biologiska mångfalden. Det kan också öka avkastningen på efterföljande gröda. Vallgrödor som gräs och klöver innehåller också näring som grisarna kan utnyttja. Även om grisar inte är idisslare som kor och som bara äter grovfoder så kan de utnyttja en viss del av näringen från gräs och klöver. Det ger också grisarna längre ättider, att ha mer struktur i fodret. Och det här är positivt för djurvälfärden eftersom grisarna får bättre möjligheter att utföra bökning och utforskande beteenden och kan sysselsättas med fodret på ett helt annat sätt. I det här fyraåriga projektet så utvärderar vi hur man kan använda vallfoder som ingrediens i grisarnas foder. Vi tittar bland annat på strukturen. Vilken form behöver ensilaget ha för att grisarna ska äta upp hela den tilldelade givan? Vi tittar också på hur det påverkar produktionen, alltså hur grisarna växer, hur slaktkroppen, sammansättningen på slaktkroppen blir och köttkvaliteten. Dessutom så studerar vi hur det påverkar grisarnas beteende, om de blir mindre stressade, hur suggorna påverkas av att äta rödklöver, alltså om det påverkar deras fertilitet och reproduktion. Vi tittar också på hur det påverkar helheten av produktionen och lönsamheten för lantbrukaren. Jag heter Johanna Friman och är doktorand på institutionen för husdjurens utfodring och vård. I en del av projektet så vill vi titta på hur ensilage med en kortare strålängd och som vi har blandat med kraftfoder i en så kallad fullfoderblandning påverkar dels hur mycket grisarna äter av ensilaget och hur deras tillväxt blir, men även hur det påverkar slaktkroppens kvalitet. Vi vill också titta på grisarnas beteende och hur utfodring med ensilage påverkar magsår. Det finns studier som visar på att tarmens mikrober är involverade i både utvecklingen av hjärnan och nervsystemet. Det skulle kunna innebära att utfodring med ett fiberrikt foder som till exempel ensilage påverkar grisarnas välbefinnande, minskar deras stress och ohälsa. Därför så vill vi kika närmare på just sambandet mellan utfodring av ensilage, grisarnas stressnivåer, hur deras beteende påverkas och hur de beter sig i olika situationer. Här tittar vi då till exempel på ett vad vi kallar objekttest. Och det vi vill se här är om vi får någon respons hos grisarna, olika respons beroende på behandling och hur de reagerar på ett för dem helt vilt främmande föremål som kommer infarande i boxen. Här samlar vi saliv från grisarna och genom att analysera och mäta stresshormoner i saliven så kan vi bedöma deras stressnivå. Rödklöver innehåller fytoöstrogener som kan påverka suggans fertilitet och reproduktion. Eftersom rödklöver är en viktig växt i vallen vill vi se hur de här fytoöstrogenerna påverkar suggor som utfodras med vallfoder som innehåller rödklöver. Därför samlar vi in både urin, träck och blod vid olika tidpunkter från suggorna och som vi sedan analyserar för innehåll av olika östrogena substanser. På så sätt får vi en bild över hur de eventuellt kan påverka suggan. Jag heter Emmy Vu och är doktorand i projektet. Jag studerar de biologiska effekterna som uppkommer när suggor utfodras med rödklöveranslage. Kom igen där! Såja! Vi undersöker även suggans reproduktionsorgan för att se eventuella förändringar. Och så följer vi upp hur stor andel av suggorna som löper om, det vill säga inte blir dräktiga. Vi tittar även på hennes juver och hur många foster hon har, samt hur många grisar hon föder och deras födelsevikt. Vår forskning kommer att bidra med mer kunskap om hur vallen kan utnyttjas på ett smart och effektivt sätt i både ekologisk och konventionell grisproduktion.